Jag bor på bottenvåningen så jag sätter mig på huk när jag ska spionera på folk. Det irriterar mig att jag aldrig brytt mig om att träna, för benen blir som spaghetti när jag sitter i den här ställningen. Ibland tänker jag att jag kunde skaffa gardiner som jag kunde gömma mig bakom. Men jag känner ingen som har symaskin. Jag känner inte så många överhuvudtaget. Väl alltså. Det är klart man känner folk. Ann-Sofie från klassen i gymnasiet och de på jobbet. I början bjöd de med mig på efterjobbet där, men aldrig nu längre. De tror att jag inte vet att de fortfarande går ut på fredagarna. De säger högt att de har bråttom hem och lämnar med 5 minuters mellanrum. Sen sitter de där och skrattar tillsammans på pizzerian. Jag har sett dem genom fönstret. Det gör inget. Jag har ju Ann-Sofie. Hon kommer hem till mig med bullar ibland. Själv har hon anorexi, så hon äter inga. Men hon tycker om att se mig göra det. Det enda som händer i mitt liv är när det flyttar in någon ny i huset. Då känner jag mig konstig. Jag vet inte varför. Kanske borde man vara lite mer öppen för saker och ting. Kanske borde man i alla fall säga hej och välkommen. Hej och välkommen! En dag flyttar in någon i lägenheten bredvid. Jag fattar inte, men jag blänger på min nya granne genom titthålet. Det är en tjej. Jag vill inte ha en tjej som granne. Tjejer. Andra tjejer alltså. Tar med sig killar hem och då kan det låta genom väggen och det är väldigt störande. Min nya granne ser tveklöst ut att kunna ta med sig killar hem. Jag har hjärtklappning hela dagen. Går och vankar som en tant. Jag sätter på tvn och höjer ljudet så jag ska slippa höra rösterna. Långt in på natten pratas det. Jag fantiserar om att gå och ringa på och säga att vissa faktiskt har ett jobb att sköta. Vissa har faktiskt ett jobb att sköta. Men så ser jag att klockan bara är 9:30. Men jag skiter vad du säger. Då kommer tårarna. Jag gråter 22 minuter. Jag som alltid haft det så bra, men nu är ingenting som det brukar längre. Jag börjar tänka på henne hela tiden, till och med på jobbet. Jag vet inte vad jag är rädd för. Hon är ju som vem som helst. Men i mitt inre kallar jag henne för fittan. Allt som fittan gör stör mig. Varenda litet ljud. Hennes höga skratt känns som explosioner i huvudet. Ändå vill jag alltid vara hemma när hon är hemma. Jag bara undrar när du är ute. Jag ligger vaken på nätterna och kan inte sova för hon kommit hem. Det brukar dröja. Jag hör allt. Dagen därpå ringer jag till hyresvärden och klagar. Min granne har våldsam sex och jag kan inte sova. Men jag säger att det de sysslar med är värre än vilda fester. Till slut tröttnar han och säger att han ska ta tag i det. Efter några minuter dimper ett brev ner på hallmattan. Kära granne, vad har du för problem? Njuter du av situationen eller är du bara avundsjuk? Jag har inte hört några läten från din lägenhet om man säger så. I vilket fall som helst. Get a life, eller kom till mig nästa gång. Din granne, Annika Westerberg. Annika Westerberg? Nej, fittan ska det heta. Fittan har träffat en kille. De har sex nästan varje kväll. Är det inte sex så är det musik. Är det inte musik så är det middagar med alla hennes vänner. Ja, Marcus. Din jävla fjant. Din jävla fjant.
Fittan tar upp all min tid. Ann-Sofie var det länge sedan man såg. Hej, hej! Jag ringer polisen och säger att det pågår våld i Fittans lägenhet. Det pågår våld i Fittans lägenhet! Efter polisen åkt går Fittan in och höjer volymen på stereon. Efter det blir det bara värre. Hon pratar och skrattar högre. Några sex skriker hon rakt ut. Det är fest nästan varje vecka. Hennes vänner brukar roa sig genom att plinga på min dörr. De öppnar brevinkastet och ropar. Det är tisdag. På tisdagar tränar Fittan. Men snart kommer hon hem. Vad fan? Jag vet att du där inne. Öppna dörren. Du jävla psykopat. Du är helt jävla, du verkar vara helt jävla dum i huvudet. Öppna dörren. För helvete, kan inte hålla på lika bajs i min brevlåda. Jag vet att det är du. Kom ut och visa ditt ansikte någon gång. Jag vet att det är du. Öppna dörrjäveln. Kan du öppna dörren? Din jävla fitta. Vad tyst det blev.